Hej och välkomna till min kanal, och idag så ska vi spela Minecraft. Okej, jag har försökt en hel del gånger bara för att kunna filma in Minecraft. Men det var faktiskt jag skakade Minecraft innan Bandcam. Den här gången skakade jag Bandcam innan Minecraft. Så jag kan inte hoppa in i den här världen som jag redan har gjort lite på. Det var att vänta. Allting behöver lagga in först. Jag kan dra ner det där lite. En gris. Ett berg. Himmel. En blomma. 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 En blommor. En gris. Lite i mitt inventarie. En sak jag har. Jag har en hel del saker här. Och där har vi den där skrinkappen igen. Klicklar och boglar och stänga ner, väl? Gemalt. Okej, då kan jag stänga ner där. Där. Nu är det bara en massa skördiga kicklar i himlen, eller kan man stänga någonting här någonstans? Jag ser en höna där någonstans. Som ni såg så var jag på massa stenar. Hjälp. Okej. Såja. Titta vad fint. Jag får ner vattnet med mig då. Jag får ner vattnet med mig då. Titta vad fint. Och nu tänker jag klicka och glöle. Det där, det glömde jag. Titta nu, hur kan jag öppna det där? Och nu kan jag springa det.
här veckan tänker jag byta ut mänskligen. Nu har jag byggt ut marken med sten. Och titta vilken stor dörr. Den där dörren är jättestor. Alltså finns det inte något sätt. Det där kanske? Lite mindre FPS där. Nu kan jag öppna grön. Det är djuret, det är starkt. Men klicka vad häftigt. Dörren försvann in i väggen, men den kommer jag sätta tillbaks. Ja, nu kan jag gå in i min lilla bunker här. Så här är så här ser bunkern ut just nu. Man kan gå upp och ner för trappan här om man vill. Och sen så finns det två dörrar där som man kan öppna. Sådana dörrar som åker upp sådär. Och så här ser de ut just nu. Och nu ser det ut så här. Halp. Så det kan inte gå långsammare än så här eller något. Wow, vad snabbt. Så de ut där. Perfekt då. Jag gillar inte de där djuren. Okej, allt är fixat. Open sesame. Och nu stäng. Då går jag en gång nu. Och nu tänker jag gå ner. Och nu är jag nere. Den där kolväggen kommer jag byta ut till en stenvägg. Och nu är det här den nästa avsnittet som jag kommer typ lägga upp på samma gång. För jag orkar inte redigera ihop det här.
där under filmen som det ska i alla fall. Japp. Nu kommer jag gå ända upp. Nu kommer jag gå hit. Och göra det här till en grej. För ser det här ut som en grej eller något? Nej, det här rummet är inte någon grej än. Det här rummet ska bli en grej, men det här är inte en grej just nu, så det ska bli en grej. För om det här inte blir en grej så kan det inte bli en grej, och då kommer jag inte göra en grej utöver den här grejen. Okej, klä. Okej, vilka kläblock ska jag ta? Den där kläden är jag, och jag kan inte göra så. Oled, oled, off, kinky, lane, bluff, bla, blu, ga, go, go, ga, gam, nja, li, bla, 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 klick, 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 klick. Klick. Så får det bli de här kläplankorna. Nice. Okej, nu är jag på väg till att göra en grej utav den här grejen som jag sa att jag skulle göra en grej utav den här grejen. Jag är inte en komiker, okej? Okay? Jag vet inte sådana klassiska gulgeskämt eller något. Jag kan bara vanliga ord. Oj, jag lyckades förstöra den där lyckan som jag aldrig tänkte göra. Och nu kommer jag göra det till den också. Adios, fackla. Ola, fackla. Jag trodde väl att det var någonting som saknades. Hårmon. I do not forget you. Jag öppnar det för att kolla, men nu ska jag springa om för att fortsätta här. Vilka coola dörrar. Men det här är mode. Man kan göra många saker. Man kan göra många saker som att bygga en kärnfabrik. Tjernobyl. Inte vet jag.
Okej, nu tänker jag byta ut det här taket. Ah, en rolig klipp. Då var det klar. Okej, roll nästa klipp. Okej, nu roll den nästa klipp. Då var det där klart. Okej, jag glömde golvet. Jag det där var det för det här avsnittet. Jaha, ni trodde ni att jag skulle säga det där glömde in. På den här kanalen så gör man inte så. Här så avslutar jag bara videon och ja, jag vet inte, ni får se den.